Nästa. Där A där. Vi har 1 så tar vi 0,05. Zeta är lika med 0,07. Ska lösa det också. Om vi subtraherar båda led med minus 1 då. Vi subtraherar med 1 menar jag. Så det är 0. Negativ 0,05 zeta är lika med negativ 0,97. Ja, där. Och sen dividerar man båda med negativ 0,05. Negativ 0,05. Så har jag zeta är lika med 1, 2. Så har vi 93 dividerat med 5. Då har jag 1 och 45, 8 och sen komma 3 där då. 18,6. Sen vi tar vidare nu då. Så har vi, ja, många elever blir förvirrade på den här. Okej. 10z är därmed 10 upphöjt till 3 är lika med 10 upphöjt till 4. Därför de ser upphöjt till där så blir de förvirrade. Men det är fortfarande konstant. Så jag ska använda som konstant. Så jag har 10 z är lika med. Jag har subtraherat båda led med 10 upphöjt till 3. Så den här är 0 nu. 10 upphöjt till 4 är ju 10 000. Subtraherar med 1 000. Så 10z är lika med 9 000. Dividerar med 10, dividerar med 10. Z måste vara 900.